Per-Olof Josefsson, du var med och startade Swipnet. Vad var det för någonting? Ja, Swipnet var den första kommersiella internetoperatören i Sverige. Och den startades av entusiaster i en förening som heter Swedish Network User Society runt 1990. Och den togs av hand av Tele2 under perioden 91-94 som en slags försöksprojekt egentligen. Med tanke på om det skulle gå bra så skulle den tas upp i Tele2s produktutbud. Och det gjorde den. Sen gick bra. Så att mycket av det finns ju inte. Bolaget lades ner 94, men adressen swipnet.se finns kvar som mejladress för många. Och vilken var din roll här? Min roll var, jag var produktchef kan man kalla det. Det vill säga vi hade en vd, ett antal tekniker och jag var kombinerad marknadsproduktchef. Jag skrev produktbeskrivningar, gjorde overhead-presentationer och sådana saker.